för hjälpen. Vad bra, jag ringde direkt efter vi hade pratat så att det. Ja, jag Hej förstod det och efter. varmt välkomna till Midvintergille i Storkyrkan. En spännande plats. Det äldsta hus i Stockholms innerstad som fortfarande används för det som det en gång byggdes till. Rötter i träkyrkan från 1200-talet. Innan vi börjar så skulle jag vilja be er att ni mutar era skärmar. Så blir det bara en som talar. Det här midvintergillet har ju pandemiska förtecken. Så tillvida att vi sitter vid våra skärmar. Och att det bara blir andlig spis. Till skillnad från både lekamlig och andlig som vi brukar ha i vanliga fall. Men vi får laga efter läge och än en gång varmt välkomna hit. Det ska handla om Stockholm förstås. En av våra stipendiater, biskop emerita Caroline Krook, kommer att berätta om Stockholm från stor stad till storstad. Och då handlar det inte om kommuner eller landsting eller region, utan det handlar om stift. Stockholm är ett eget stift. Det är på en gång äldsta och yngsta och minsta och största. Nu säger vi varmt välkommen till biskop emerita Caroline Krook. Hej allesammans, och först så vill jag börja med faktiskt att säga tack för att jag har fått det här stipendiet för att få ett bidrag till att producera den här boken som heter då Från storstad till storstad. Jag tog på mig uppgiften att dokumentera Stockholms stifts historia. Och Stockholms stift bildades ju 1942. Och då tyckte jag att det var ganska kort tid. Lite överblickbart. Och det där skulle jag väl kunna göra när corona-isoleringen gav mig tid i somras. Så jag satte igång med friskt mod. Jag hade gjort en del förarbeten naturligtvis till att dokumentera Stockholms stifts historia. Men jag fann ju väldigt snart att det går inte att börja 1942. Därför att kyrkans historia invävt i Stockholms historia har en så lång sträcka före 42 som man måste känna till för att förstå varför stiftet bildades 1942. Ja, då hamnade jag ju på Ansgars landstigning på Birka. Du ligger ju inom det som nu är Stockholms stift med Sveriges kristnande. Och det har jag skrivit väldigt kort om bara. Och sen hamnade jag, det var 500 år sedan Stockholms blodbad. Och där var ju striden mellan det profana, den profana makten och den kyrkliga makten så påtaglig. Så det gick ju inte att gå förbi Stockholms blodbad, även om jag inte skriver så mycket om det. Och då hamnade jag ju väldigt snabbt hos Gustav Vasa. Och Gustav Vasa var den första som försökte att göra ett eget stift av Stockholm. Gustav Vasa gillade ju inte biskopar. Och det var ju, hade han ju skäl till. Ur sin synpunkt så att säga. För han ville inte ha, som han sa, två herrar i riket. Han irriterade sig väldigt över att biskoparna hade så stor makt. Och det hade de ju verkligen. Stockholms blodbad visar ju det med all tydlighet. En profan makt med borgar och herrar och pengar och men de som utnämnde biskoparna,
det var ju inte kungen utan det var påven, självklart. Och detta gjorde ju att Gustav Vasa med sin maktfullkomlighet, han ville inte att påven skulle utnämna biskoparna. Och då har vi ju historien med hur han fann så stora fördelar av reformationen. Och jag sitter ju precis bredvid Olaus Petris gravsten och den stora betydelsen som Olaus Petri fick. Men Gustav Vasa avsatte biskoparna. Några fick ju efter reformationen fly till Danmark och, eller hålla sig lugna i alla fall. Och den första biskopen i Stockholm på 1500-talet, han hette Ofeg. Det var väl ett bra namn på en biskop i Stockholm. Ofeg. Men, och han ville inte, Gustav Vasa ville inte att de skulle kallas biskopar. Utan det var superintendent eller ordinarius. Just därför att han ville inte, han tyckte så illa om biskopar så han tyckte illa till och med om titeln. Men hans försök att bilda ett eget Stockholmsstift, det rann ganska snabbt ut i sanden. Det blev ingenting av det. Utan när reformationen så småningom blev genomförd så hörde ju Stockholmsstift delvis till Uppsala och delvis till Strängnäs. Men det var en knölig konstruktion. Och då inrättades 1595 Stockholms konsistorium. Och som hade domkapitels funktion i många avseenden. Och det ändrades sedan 1687. Och för först var ärkebiskopen ordförande. Men var sällan närvarande. Så att det var kyrkoherden här i Storkyrkan, pastor primarius, som var ordförande för Stockholms konsistorium. Och från 1937 så kallades det också för domkapitel. Och konsistoriet, det skötte då prästtillsättningar och också disciplinärenden av olika slag och lönesättningar delvis. Men det var två viktiga saker som Stockholms konsistorium inte skötte, utan det var ärkebiskopen. Och det var prästvigningarna och visitationerna. Och prästvigningarna var väl inte hela världen, att det var ärkebiskopen eller att man prästvigdes för olika stift, Strängnäs fick tjänst i Stockholm, Strängnäs eller Uppsala. Men visitationerna betydde alltså att Stockholms kyrkoherdar hade ingen tillsyn av någon överhet. Och det var 21 kyrkoherdar i Stockholm, innerstaden, som stod under konsistoriet. Och de blev, förstår ni, de blev lite småpåvar. De hade ingen som stod över sig egentligen och de blev ganska maktfullkomliga, de här innerstadskyrkoherdarna. Men samtidigt så kände man att det här inte var något bra system, att man inte hade ett eget stift. Och Nathan Söderblom, han tog ett lite större ansvar. Ärkebiskopen som jag har på tavlan på den sidan vid stora mötet 1925. Och han kallade samman de prästerna som fanns i Stockholm, alltså de här 21 prästförsamlingarna, till ett prästmöte 1925 och skrev till regeringen att man ville ha ett eget stift i Stockholm. Och kyrkomötet skrev till regeringen flera gånger och det tillsattes utredningar och utredningar. Men regeringen ville inte det. Varför ville man inte det då?
Ja, ju närmare kriget, de här största diskussionerna, de blev då på 40... Först sa man bara nej och nej och nej. Från 1925 så man bara nej och nej. Och man tyckte att pastor primarius, men det var bra som det var. Man ville inte. Och sen kom kriget. Våra grannländer blev ockuperade. Och pastor primarius här i Storkyrkan, som då hette Nils Widner, han dog. Och då hade man alltså, dog plötsligt, då hade man, relativt plötsligt i alla fall, då hade man inte någon ordförande till konsistoriet. Och man hade inte någon ledande kyrklig kraft i Stockholm. Och ni vet, i Danmark, där hade man vid ockupationen, hade man ju gett sig utan strid, bara lagt sig. Men i Norge så blev det ju en motståndsrörelse och man ville inte bara kapitulera, utan man gjorde ju sitt yttersta för att försvara sitt land. Och i Sverige, inte minst i Stockholm, så darrade man ju av rädsla att tyskarna, nazisterna, skulle ockupera detta land också. Och man försökte gå på en knivsägg för att man skulle hålla sig utanför kriget. Men då uppstod diskussionen i riksdagen att Stockholm inte hade någon kyrklig ledare. Nils Widner var död och man hade ingen biskop. Och den här diskussionen om att bilda ett stift i Stockholm fick en ny fart. Och i Oslo så var en av de mest framstående motståndsmännen, det var Eivind Berggrav, och han var då biskopen i Oslo. Men här i Stockholm fanns ju ingen biskop. Då menade några i riksdagen att man måste skynda på den här frågan, som hade då hållit på, jag vet inte hur länge, med att bilda ett Stockholmsstift. Att nu fick det verkligen bli av att bilda ett Stockholmsstift. Men då var det många som i den här diskussionen sa nej, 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 nej. Det är kristid, och vad betyder kristid? Kristid betyder spara, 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 spara. Ingenting annat än spara. Att då inrätta ett Stockholmsstift med en biskop och med den lönen och med allt det skulle kosta, det skulle, tjänstebostad och allt möjligt. Så man sa nej till det här. Man ville inte ha kostnadsskäl. Och jag har läst både första och andra kammarens alla protokoll från 1941 och den här diskussionen verkligen stod. Och de höll på till gryningen. De höll på hela natten tills det äntligen faktiskt blev ett beslut med då en ny skyndsam utredning. Detta var 1940, en juninatt 1940. Och det gick snabbt på remiss och kyrkomötet sa ja, och nu var det här förberett. Så i mars, den 11 mars, det var alltså som imorgon, 11 mars 1941 beslöts det att bilda ett Stockholmsstift. Och detta Stockholmsstift som beslöts 11 mars 42 skulle börja fungera 1 juli 42. Då kan ni ju tänka er själva. Man skulle ha en biskop, man skulle ha ordnat allt det här. Men det här var ju så väl förberett att man faktiskt trodde att det skulle gå den här vägen. Så prästerna hade redan haft ett provval vem de ville ha till biskop. Och den som hade fått flest röster vid det tillfället, det var biskopen i Visby, Ysander. Man röstade på tre personer, alla hade samma, de tre rösterna hade samma värde, kom ju förändras sen. Och man presenterade de tre personerna för regeringen, och sen skulle regeringen utnämna en av de tre. Sen var det Tor André. Och sen var det Strängnäsbiskopen Gustav Aulén. Det var de tre som prästerna hade röstat på. Men nu återstod
domkapitlet. De som röstade, det var alla prästerna med tjänst, och så var det domkapitlet. Domkapitlet hade 4 röster. Och när domkapitlet hade lagt sina 4 röster, så visade sig att den som var på tredje plats, Gustav Aulén, och Manfred Björkqvist hade samma röstetal. Och det man fick göra då, det var att man lottade mellan Aulén och Manfred Björkqvist. Och du vet nu då att den som lotten föll på, det var Manfred Björkqvist. Och han kom alltså, halkade in på ett bananskal på den tredje platsen med samma röstetal som Strängnäsbiskopen. Sen var det regeringen som skulle utse någon av de här 3. Och den som var ecklesiastikminister, han hette Bagge. Och han var ganska framåt man och tyckte att det skulle vara stora fördelar med att ha den här Manfred Björkqvist som inte var prästvigd. Han var pedagog. Han hade grundat, han var en av ledarna för den så kallade ungkyrkorörelsen. Han hade grundat 1917 Sigtunastiftelsen. Han hade en folkhögskolebakgrund och han var framstående pedagog. Och då inte så kyrkligt, inte självklart var han kyrkligt förankrad, men Bagge tyckte att det kunde vara bra att ha någon som då inte kom från biskopskollegiet. Och hur det nu var så utnämndes Manfred Björkqvist till Stockholms stifts första biskop. Och det som skedde då var att han skulle prästvigas. Och det skedde vid en enkel högtid i Mariakyrkan i Sigtuna. Och därefter så skedde vid första söndagen i advent i Uppsala, den stora biskopsvigningen. Och till en biskopsvigning så hörde till att man bjuder in internationella gäster och framförallt då grannlandets gäster. Men regeringen, den nazistregeringen i Oslo, hade avsatt alla biskoparna. Och Eivind Berggrav, som hade betytt så mycket för motståndsrörelsen, han var ju väck. Han var borta. Och man hade tillsatt en lydig nazistperson till biskop. Och då gjorde kyrkan sitt stor markering med att inte bjuda in den här personen. Vilket regeringen var lite rädda för att ni vet att de gick på en knivsägg. De ville inte stöta sig på något som helst sätt med Tyskland eller med nazisterna. I en förståelig rädsla att Sverige skulle dras in i kriget. Men kyrkan stod på sig och han blev då inte inbjuden helt enkelt till den här biskopsvigningen. Nu stod man för Björkqvist inför det stora uppgiften att försöka skapa ett stift av det här hopplockade, kan man säga, området som var de 21 församlingarna som hade hört under konsistoriet. Sen var det hela Södertörn och jag ska säga, jag hade skrivit upp hur många församlingar det var, men nu hittar jag inte det. Och sen var det en del av Uppsala stift. Och det här, och man hade, det var ungefär 800 000 invånare i det nybildade stiftet. Och 142 prästtjänster. Och det var mycket, det var ju lite. Och somliga församlingar hade över 50 000 invånare. Och sen fanns det andra församlingar som bara hade, skärgårdsförsamlingarna hade bara ett hundratal invånare. Så att Stockholms stift har från början varit både storstad och glesbygd.
Och det var Manfred Björkqvist som myntade det här yngst, äldst. Yngst för det var bildat då senast 1942 och äldst med tanke på Ansgars landstigning på den kristna tiden, den första kristna tiden. Och störst vad det gäller folkinvånarantalet och antalet församlingar också. Och minst vad det gäller ytan. Och då kan man säga så är det egentligen fortfarande. Men det Manfred Björkqvist gjorde var ju då att försöka skapa en sorts stiftskänsla. Och jag sa att han hade varit en av ledarna för ungkyrkorörelsen. Och ungkyrkorörelsen var ju en kamp för det svenska kan man säga. Att kyrkan skulle, folkkyrkan, kyrkan skulle vara för alla människor. Och Manfred Björkqvist la ner väldigt mycket arbete på att göra företagsbesök och vara ute i samhället på olika sätt. Och där talade han över högtalaranläggningen till alla anställda. Han menade att kyrkan inte liksom bara var de som samlades i kyrkan, utan kyrkan var lika väl på Gustavsbergs porslinsfabrik eller det var på så att han var ute bland arbetare väldigt mycket. Och det retade upp den socialdemokratiska regeringen, det var en samlingsregering, men det retade upp socialdemokraterna kan man säga. Det här, hans ingång till arbetarna med kyrkan. Och det andra som han arbetade för det var att de här stora församlingarna måste delas. Och det måste bli fler prästtjänster och att lönesättningen för prästtjänsterna måste bli annorlunda. Och det här retade också framförallt Tage Erlander. Och han hade verkligen ett horn i sidan på Manfred Björkqvist. Och kanske också, ni vet att den här så kallade pansarbåtsinsamlingen som Manfred Björkqvist stod bakom. Han hade också stått bakom en insamling som gjorde att balter kunde fly från Finlandshjälpen till Bröders hjälp som hade egentligen var en flyktinghjälp. Och han profilerade sig på ett sätt som retade Tage Erlander. Och det var till och med tal om att de ville försöka avsätta honom. Han var i riktigt krisläge kan man säga. Och från början var han väldigt omtyckt av kyrkans folk. Det kan man nog inte säga. Men han mötte svårigheter på många olika sätt. Under hans tid invigdes inte några nya kyrkor. Det var ju krigstid, man hade inte råd och man drog i långbänk det här med att dela församlingarna. Det var besvärligt på alla möjliga olika sätt. Och när Manfred Björkqvist avgick så efterträddes han av Helge Ljungberg. Han var biskop 54 till 71. Och Helge Ljungberg, han invigde 33 nya kyrkor. Därför att han fick delvis, kan man säga, gå in i beredda gärningar. Det Manfred Björkqvist hade förberett, det bar sin frukt under Helge Ljungbergs tid. Nu har vi efterkrigstid. Och efterkrigstiden betyder att det kom en nybyggnation. Sverige var ju inte bombat på något som helst sätt. Men hela Europa var ju bombat. Och man började fundera över vilka byggnader skulle vara till för. Hur man skulle bygga. Vad skulle det användas till? Man hade nya material och man hade... Det kom en helt ny stil vad det gällde byggnation. Och nu... Så, i Sverige var det som sagt inte bombat, men det här växte upp det ena samhället efter det andra runt Stockholm.
Och de här stora församlingarna, Brännkyrka till exempel, som hade, var en jätteförsamling, delades i flera olika församlingar. Och det betydde vantör, det betydde i sin tur att flera olika kyrkor skulle byggas. Och nu och det fanns pengar, trots att det var efterkrigstid, men det, det fanns pengar. Och nu invigs till exempel 1960, hela Vällingby växer upp. Och Vällingby får Sankt Thomas kyrka. Sigrid Levrens stora skapelse, Markuskyrkan, från samma år. Och alla då, jättestora kyrkor som vi aldrig kommer, aldrig, det vet man ju inte, men vi förmodligen aldrig kommer ha råd att bygga igen. Alltså... stora skapelser med stora församlingshem, med massor av arbetsrum, med nya tjänster för församlingssekreterare, ungdomssekreterare, massor nya tjänster, med korridorer, med rum efter rum efter rum, med på ett sätt som inte kommer upprepas igen på det sättet. Så Helge Ljungberg var kan man säga, den som byggde upp att vi blev en storstad under hans tid. Under den här tiden vigdes också de första kvinnorna till präster, varav Margit Sahlin och Elisabeth Djurlö vigdes för Stockholm. Och Gustav Vasa predikade för första gången, kvinna predikat, och att det blev en ny tid, kan man säga. Sen efterträddes Helge Ljungberg av Ingmar Ström. Och han var också en rätt kontroversiell, Helge Ljungberg var inte kontroversiell kan man säga, men Ingmar Ström var det. Han var oerhört folklig och han fick rådet att han skulle vara präst bland präster och människa bland människor, och det rådet lydde han inte, utan han var precis tvärtom. Han var en människa bland präster och en präst bland människor. Möjligt att ni som är äldre kommer ihåg hans radioandakter, hans konfirmandbok Kom och se, när han började konfirmandernas frågor. Förut hade alla konfirmandläromedel byggt på lilla katekesen, och nu var det istället konfirmandernas egna frågor, samlevnadsfrågor, inte minst om sexualitet och om abort och frågor som ungdomarna ställde. Och den boken hade han skrivit innan han blev biskop. Och den godkändes inte av biskoparnas granskningsnämnd. Och när Ingmar Ström biskopsvigdes, så var det två biskopar som vägrade att närvara. Det var Gerts och Helge Ljungberg. Två stycken som inte kom till hans vigning, och några andra som skaffade sig, Brattgård hette han. Och några andra som skaffade sig laga förfall för att inte, så att han var redan från början så var han delvis ifrågasatt. När han gick i pension så skrev han i tidningen Vi väldigt och enkla kosserier och böcker om kristna frågor. Han tidigstod egentligen aldrig varit biskop. Han hade varit chefredaktör för tidningen Vår kyrka och hade förvandlat den där tidningen till en viktig tidning. Men han tog itu med att bilda en stiftsbyrå och en stiftsorganisation som egentligen inte hade funnits innan dess. Han efterträddes av Lars Karlsson, sjömansprästen. Man hade ägnat så mycket av sitt liv åt sjömansvården. Och han hade stora internationella kontakter av olika slag, eller framförallt med Östtyskland. Och som han blev ganska kritiserad för senare, att han hade
varit så nära kommunistiska regimen. Han var socialdemokrat. Och de flesta biskopar har tonat ner sin politiska färg när de har blivit biskopar. En biskop ska vara biskop för alla. Men Lars Carlsson gjorde inte det. Han lät sig välja sitt i det nybildade kyrkomötet på Socialdemokraternas bänk. Han tog väldigt stark ställning i politiska frågor och då hela tiden på Socialdemokraternas sida, eller vad man ska säga. Under den här tiden så var Ludvig Jönsson, pastor primarius, han tjänstgjorde här i Storkyrkan och var pastor primarius här. Och de hade ju nära samarbete de här två. Och det var Ludvig Jönsson som tog initiativ till att kyrkan hade gudstjänster för kristna homosexuella. Och de fick ofta ha polisbevakning här utanför i Trångsund därför att gudstjänsten var så hotad. Men Ludvig Jönsson hade starkt stöd av sin biskop och Lars Carlsson celebrerade ofta de här mässorna och visade på olika sätt att han stödde Ludvig Jönsson. Ludvig Jönsson fick igenom 1983 att man skulle göra ett bekännelsearbete. Man skulle arbeta med Svenska kyrkans bekännelse som man då skulle fira 10 år senare, 93. Och jag vet inte om ni kommer ihåg att ni fick i er brevlåda lilla boken om kristen tro. Och sen kom så småningom stora boken om kristen tro. Det skulle vara, blev en, ett väldigt brett upplagt arbete med trosfrågor. Inte bara i Stockholm utan i hela världen. Men det var här från Stockholm som det var emanerade. Ludvig Jönsson dog hastigt 1985. Och den biskop som kom efter Lars Carlsson, det var Christer Stendahl. Christer Stendahl hade här, han var biskop bara 4 år, 84 till 88. Och han var den som kom med verkligen det internationella i Stockholm. Han var ju från USA och han hade haft hela sin aktiva tid i USA. Och han kom med nya tankegångar på väldigt många olika sätt. Och han fick hela svenska folket egentligen, i varje fall stockholmarna, att diskutera vid köksbordet om det eviga livet. Han hade i en bok som heter Meningar så hade han skrivit olika tankar om det eviga livet. Och då hade man, vissa inom kyrkan kritiserat honom. Och så plötsligt så uppstod en diskussion om inomkyrkliga frågor på ett sätt som var väldigt främmande egentligen för. Och han rörde sig på gatorna, han visste att han skulle var biskop så kort tid så att han brydde sig inte om att visitera församlingarna på vanligt sätt utan han gjorde församlingsbesök och han träffade människor och han blev journalisternas älskling. Och han blev journalisternas älskling därför han uttryckte sig kort och koncist och lite provocerande och det var liksom något att göra rubriker på och det var roligt på det sättet så att han förde in tillsammans med mig faktiskt i kyrkomötet diskussionen om ett vad vi kallar för ett inklusivt språk. Ett språk som inte utestänger, ett språk som tar samma hänsyn till både manligt och kvinnligt. Det var många som inte begrep sig på det där alls. Jag samarbetade mycket med honom eftersom jag var präst för Lunds stift, men jag kom åter till min hemstad 1985. Och då var han som kallade hit mig som föreståndare för Graninge stiftsgården. Vår kyrkliga gård ute på Värmdö som tyvärr är såld nu.
Och vi hade, han kom att betyda väldigt mycket för mig. Tyvärr dog ju Ludvig Jönsson 85. Men Christer Sendahl hörde jag tillsammans med några kvinnor till. Inte, det var Lennart Koskinen också. Vi hörde till Henrik Stall. Och det var väldigt goda år. Efter bara 4 år som biskop så efterträddes han av Henrik Svenungsson, som var biskop 88 till 98 i 10 år. Och Henrik brann för de baltiska staternas frigörelse. Och Henrik brann för de internationella frågorna. Han var en aktad kyrkofurste utomlands. Men han fick en viss kritik här hemma, att han var hemma i Stockholm, att han var borta så mycket. Han var språkkunnig, kyrkohistoriskt kunnig. Han hade sin livsluft i de här stora sammanhangen. Han blev god vän, om inte god vän med påven, i varje fall med moder Tekla som stod påven, Birgitta systrarna i Rom. Och han var, men han arbetade väldigt mycket med så kallade visitationsinstrumentet. Och när jag sen blev biskop efterträdde honom, så hade jag lärt mig mycket av just hur man gör visitationer, tillsynen över. Och då kan man säga att från, när jag inledde så sa jag lite grann om de här 21 Stockholmskyrkoherdarna som hade så stor makt och blev sina egna påvar. Nu hade Sverige, Stockholm förvandlats från en innerstadskärna med 21 kyrkoherdar till att de makten, kan man säga, har förflyttats från innerstaden till de stora, mäktiga ytterstadsförsamlingarna. Täby, Botkyrka, Sollentuna, där varje församling är lika stor som Visby stift vad det gäller präster och invånarantal. Och där allting liksom finns inom den församlingen. Och att man då, från att under det att innerstadskyrkoherdarna förlorade, kan man säga, mer och mer i betydelse, och ytterstaden fick mer och mer betydelse. Och att Stockholm förvandlades från att vara en ganska homogen stad till att här flyttar in människor från hela världen. Och idag så är 25% av Stockholms invånare är födda utomlands. Och då bildade några församlingar ett nätverk som heter Framtiden bor hos oss. Och det var de som församlingarna som hade under 50% tillhörighet till Svenska kyrkan. Och från att ha varit att man haft upp till 90% över där Stockholms stift bildades, så tillhörde alltså nästan alla människor kyrkan förutom de som tillhörde en frikyrka. Och ni vet ju att det var inte för 1951 som vi fick en full religionsfrihet i Sverige. Nu har jag ju skrivit ett kapitel om mig själv här i boken, och det är inte så lätt att göra det, att fundera över vad ska jag lyfta fram under min egen tid eller inte. Ja, jag lyfter fram statskyrkans sista suck. För de jagade mig i hälarna med att staten, jag utnämndes ju som biskop av regeringen, då hade vi fortfarande, det var ju år 2000 som statskyrkosystemet upphörde. Och jag blev biskop 1998. Och då skulle jag ha ett prästmöte, ganska som hålls var sjätte år. Det var ju tur att ha ett prästmöte 1999 tror jag det var, och jag skrev. Och prästmötena hade förut gått till på det sättet att kyrkoherdarna hade fått lämna in statistiska uppgifter och lite berätta om sina församlingar. Men så länge hade man lämnat de statistiska uppgifterna direkt till Stockholm eller direkt till Uppsala, och de bearbetades därifrån. Så jag skrev ett brev till alla prästerna och skriv ett brev till mig, ett personligt brev. Hur mår du? Hur har du det? Vad gör du? Hur ser du an på framtiden? Vad är du orolig för?
Var har du dina glädjeämnen? Och det är bara jag som kommer läsa de här breven. Men jag kommer ha dem till underlag för min ämbetsberättelse vid prästmötet. Och då fick jag de mest fantastiska brev. Där prästerna skrev personligt till mig. Men sen var det en journalist som ville att läsa de här breven. Och då sa jag nej, de är skrivna till mig som biskop. Som själavårdare för prästerna. Så att det lämnar vi inte ifrån oss. Inte ens min sekreterare läste breven. Det var bara jag som läste dem. Och överklagade hon det här till kammarrätten. Och då bad kammarrätten att de skulle få se breven för att bedöma huruvida det var själavårdshandling eller inte. Men då skulle jag ju vara tvungen att lämna ut breven, så jag vägrade det. Och då gick det till tingsrätten att jag hade vägrat lämna ut breven. Och i tingsrätten blev jag frikänd. Men domarna i tingsrätten, det var lekmännen som frikände mig, men domarledamoten var avvikande. Och då gick det till hovrätten. Och då blev jag dömd för tjänstefel i hovrätten 5/12 år 1999. Alltså, nästan bokstavligt talat 5/12. Alltså, sen var jag jättenog, när hade jag fått det där brevet och när hade det stämplats in och när hade det blivit. Så att det var statskyrkans sista suck. För detta skulle inte kunna, jag skulle inte kunna bli dömd i domstol, biskopen, nu. För att nu, och en katolsk präst kan ju inte bli dömd. Men det var i statskyrkosystemet, så var det alltså statskyrkans sista suck med att jag blev dömd för tjänstefel i hovrätten. Nåväl, prästerna gillade ju att jag hade varit lojal och inte brutit mitt löfte, och de samlade snabbt in de där bötespengarna. Och jag lämnade själv lika mycket till en skola i Afrika, kvinnors utbildning. Sen några saker som jag lyfte fram under min egen tid, det var... att jag invigde Pride-festivalen, Stockholm Pride. Och där hade jag mina företrädare i Ludvig Jönsson och här. Men då, när jag gjorde det, nu står ju partiledare och till och med kronprinsessan på kö. För att hon har ju också invigt. Att, liksom, men det var precis i det här skedet att det var darrigt med de homosexuella ställning i kyrkan. Och när jag gick omkring på den här Pride-festivalen så var jag tvungen att ha livvakt. Vi ordnade dem, de var rädda för att någonting skulle hända. Och jag har också, när jag har talat i Göteborg, haft säkerhetspolis som har suttit långt ner i kyrkan. Något annat som jag har lyft fram, som var ju under Henrik Svenungssons tid, så hände ju den här svåra Estonia-katastrofen. Och Storkyrkan fick vara centrum för krishantering och för gudstjänster. Och hit samlades då kungahus, regering och riksdag. Och du och jag hade mycket med det här att göra. Att liksom, utan någon förberedelsetid alls så stod vi på katastrofdagen med hela kyrkan riggad för tv. Och in i människors vardagsrum. För att tala tröst och hopp i en så svår situation. Så var det likadant vid Anna Linds död. Så ledde jag också den gudstjänsten vid den stora tsunamin. Så Storkyrkan har på många sätt här fått vara en plats för både för sorgen och sorg och samling. Men också för olika manifestationer, att vara platsen för att säga ifrån. En av de starkaste gudstjänsterna som jag minns, som jag inte alls har skrivit om, men som är mitt eget minne, det var en liten mattvävarpojke som hette Iqbal, som på påskdagen sköts ihjäl på hemväg från kyrkan, därför att han hade tagit upp på olika sätt de små barnens livegna situation, att väva mattor och hamna i skuldfällor på olika sätt. Och det här var, maktens män tyckte att det här var så hotande, så pojken mördades. Det var
Sen efterträddes jag av Eva Brunne, som var en av mina ungdomsvänner. Och följt varandra i som sagt ända sedan ungdomsåren. Jag var hennes handledare, jag var hennes assistent på hennes prästvigning i Lund. Vi arbetade med feministteologi tillsammans. Och det var naturligtvis en väldigt stor händelse för mig, att en stor glädje att få överlämna biskopsstaven just till henne. Och hon fortsatte det här arbetet med de homosexuellas plats i kyrkan. Framtiden bor hos oss. Att etablera kyrkan i vårt nya samhälle. På vad det är. Lutherjubileum inföll under hennes tid, och hon framträdde väldigt mycket som en luthersk biskop. Och luthersk biskop, vad betyder det då? Ja, det betyder en ständig förändring. Det betyder att inte låsa fast någonting vid vad det alltid har varit, utan vara beredd till uppbrott och förändring. Den har du på kanske i bakgrunden. Vad är det som talar till mig? Är det Gudfar själv? Ja, det var rösten från ovan. Vår nya biskop hade ju precis tillträtt när jag skrev den här boken. Och han hade i sin tur inte hunnit sätta ner foten, sätta ner portföljen, Andreas Holmberg, innan pandemin bröt ut, kan man säga. Så han fick en svår start. Och boken slutar med ett samtal med honom, som när han får tala om framtidsfrågor. Sen var det flera frågor som jag fann jag inte kunde få in under rubrikerna på varje biskop, utan jag skrivit några kapitel om den diakonala situationen med hur man i Sankta Clara har arbetat med uteliggare, och hur man har arbetat med de sämst ställda och kyrkans diakonala uppdrag. Och jag har skrivit ett kapitel om ungdomsarbetet, hur man arbetar med ungdom, och ett kapitel om musiken. Musiken, Stockholm är en fantastisk musikstad, en världsstad vad det gäller både orglar och vad det gäller musiker, och hur stor betydelse som musik har, inte minst här i Storkyrkan och i domkyrkoförsamlingen. Och sen har jag haft en del intervjuer med olika personer som har fått lekmän, framförallt för att visa lite grann på att kyrkan inte styrs av präster och diakoner, utan kyrkan har ett styre som betyder att vi gemensamt med icke-prästvigda bygger kyrkan. Och jag säger också att visserligen har jag byggt den här boken på de olika biskoparnas ämbetstid, men det är bara ett sätt att indela, för att jag säger också det förordet att bygga kyrka, det var mina första 11 år som församlingspräst viktigare än mina 11 år som biskop. Men en biskop sätter ändå avtryck på stiftet på olika sätt. Nu tappade jag hur dags klockan var när jag började, men jag tror att jag pratat i 35 minuter nu. Tack så hemskt mycket, Caroline Krook, för detta. Du sitter mellan två giganter, mellan Olaus Petris gravsten och Nathan Söderblom på andra sidan. Du själv har stått här uppe i predikstolen, och du har varit ganska frispråkig du också. Ingen glömmer väl när du stod med handen i vädret och sa: Jesus är ingen dekoration, han är en provokation. Och på den vägen har du vandrat och talat. Du har kallats moder Svea, inte minst utifrån Estonia. Inte minst av dig. Och du brukar ibland säga att du är ungefär jämnårig med stiftet. Det vill jag inte påstå, eftersom stiftet fyller 80 år
2022. Men du har en erfarenhet utav Stockholms stift. Du har träffat alla biskopar och jag tänker på att du har berättat att det händer saker när vi har så bråttom. Så brukar du tänka på att din mormor inte hade rösträtt, men att hennes barnbarn blev biskop. Så visst händer det saker i världen, i vårt land och väldigt mycket i vår stad. En stad i ständig förändring, en stor stad som har blivit en stor stad. Och jag vill visa framsidan på boken. Den ser ut så där. Nu blev det bak och fram för er. Den finns att köpa här i Storkyrkan. Spännande läsning. Kyrkan är ju en spegel av samhället. Och ibland när kyrkan i Olaus Petris efterföljd öppnar munnen så brukar ibland makten också darra. Tack så hemskt mycket Caroline Krook för att du kom hit, en av våra stipendiater, och berättade om ett stycke Stockholm i stiftsform. Det här kommer också att kunna ses på vår hemsida. Eftersom det är så fiffigt med tekniken att man också kan spela in. Och när ni har tittat på det några varv så är det ju snart dags för förhoppningsvis att få komma till anmäla sig till ett vårgille som vi hoppas kommer att kunna ske live i år. Tack från Storkyrkan. Har det gått? Ikväll har ni fått andlig spis och vem vet, ni kanske satt och fick lite lekamlig spis också. Än en gång, tack för ikväll. Det var ingen som hörde.